så länge så är vi på väg mot en repris av detta. Frick framme och irriterar Aido, ja, minst sagt. Tar bollen av honom och då kommer det en 4-2. Claesson släpper till Lundevall. Ja, det är så elegant. Aido schabblar med bollen på egen plan halva och Elfsborg kan bara storma fram och göra det där. Och återigen Claesson, Lundevall inblandade. Firma Claesson, Lundevall, och det börjar med Per Frick som snor bollen av en drällande Josef Aido där, och vi har 3-0. Det är fint spel återigen av Elfsborg och det är riktig mardröm här efter 25 minuter för Hammarby. Ja, det är så enkelt att Frick bara tar bollen utav Aido som är slapp i den situationen. Och sen gör ju Lundevall det där hur enkelt som helst. Ja, viktig löpning när han trycker 100% i ett maxlöp och skapar plats till sig själv. Och bollen kommer i fart från Claesson. Han är jämst med Solheim när löpningen börjar, men drar ifrån en 3-4 meter. Och får det där läget.